Sen sommaren 2015 drunknar Aki Passila under mystiska omständigheter i Hjälmaren utanför en sommarstuga i Arboga. Hans död avfärdas som en olycka av polisen. Drygt ett år senare, i början av augusti 2016, hittas en 68-årig man död och hans 63-åriga fru svårt skadad i en sommarstuga i Arboga. Misstankarna riktas mot parets nu 42-åriga dotter och hennes nu 19-åriga sambo. 42-åringen är fru till Aki Passila som drunknade året innan. Den 29 augusti inledde polisen en förundersökning om mord efter drunkningen 2015. Kort därpå grips 42-åringen och hennes sambo i Trondheim i Norge. Och ett par dagar senare begärs de båda häktade på sannolika skäl misstänkta för mord och mordförsök på paret i sommarstugan. I mitten av november öppnas Aki Passilas grav och kvarlevorna analyseras på rättsmedicin i Uppsala. I början av december blir 42-åringen skäligen misstänkt för mord på sin make. I början av februari 2017 uppger SVT Nyheter att 42-åringens sambo erkänt mordet på pappan. 42-åringen fortsätter neka till mord och mordförsök eller att hon skulle fått pojkvännen att utföra dåden. Den 15 februari anhålls tre personer, två av dem 42-åringens släktingar, skäligen misstänkta för inblandning i det misstänkta mordet på Aki Passila.